Ja, nu mm. är vi igång i alla fall. Mm. Så där, ja. ja. Bara det liksom. Mm. Mm. Ja du, det verkar som det blir lite stökigt bort i USA va? <laughs> Totalt oväntat naturligtvis. Ja, men jo. <laughs> det har inget, inget med DNCs kongress att göra heller. Nej, nej, knappt något faktiskt. Nej. Eller Hamas anhängare. Ja, ja och... jag vet det fan alltså. Ja. Ja. Mm. Hamas, ja. Oh. Israeliska underrättelsetjänsten. Ja. Oh. Fast nu verkar mm. Hamas ha blivit eh, oh, annorlunda på något vis alltså. Ja. Mm. Osa, det finns ingen att förhandla om enligt dem? Nej. Nej. Jag vet inte om de har formats om sedan oktober? Ja, jag har ingen aning. De klev in i Israel och den här mm. terrorattacken. Ja. De gjorde ju det. Ja. Mm. ja. Det är, den, vad är det, den 21 augusti 2024. Mm. Det är ju fan helt sanslöst. Vi var tre veckor på augusti. Ja, det är fan snart slut. Ja. ja. Ja, Det är piglördag och det är dags för ett onsdagsmys. Ja. Ja, Conny, det är fantastiska tider. Mm. Det får man nog tillstå ändå tycker jag. Ja De faktiskt. är mer fantastiska än vanligt, de är alltid fantastiska. så sätt, Eftersom de är alltid är unika. Mm. Ja. Dristigheten, ärbarheten och manligheten tror jag det var. En gång i tiden. Mm. Så, här, så så var det säkert så, jag är svindålig på gamla krigsbåtar och nya ja, också. Ja, ja. Ja. Sverige har ju haft en del med Propellerna att göra om man så säger. Mm. Det kan man fan väl säga. Sverige har haft mycket med sjöfart att göra. Ja, rörliga kanontoner har varit kul också, Jag tycker svenskarna. Det har varit en sak i utvecklingen. Ja, precis. Den svenska sjöfart. En, försälj en försäljningssuccé, helt enkelt. Ja, ja det, det får man fan ja. man mm, att 40 mm automatkanon är en gammal klassisk svensk exportsuccé. Mm. Bland många andra. Ja, ja som bereder den väg för Herran. Ja, precis, ja. Ja... ja du. Jag vet inte fan vad man ska säga om allting nu. <laughs> man ska säga om allting? Ja. Kan, det, det rullar lite luta. Det kan man säga. Kan man, säga om man kan också säga tack. Det kan man för absolut allting. göra. Ja, ja. Mm. Tack. Tack för att ni finns. Ja. Jag vet inte om du såg det, men jag har haft en pn konversation med någon eh, lirare där på, på Facebook. Jag la upp det igår kväll. Där den... ja. Jag vet inte om du sett det. Helt... Mm. Men eh, hur som helst då. Läser du den någon gång, då, då skänker man verkligen en tacksamhetens tanke till de som faktiskt lyssnar och förstår mm. det är trottat, mm. Mm. För det gör det inte han. Eller det gjorde inte han. Mm. Någonstans känns det ju som att många börjar liksom bli lite förvittrade över utvecklingen. Skojar du Det kan man inte undvika alltså? Nej. Nej. Men sen, jag måste, jag tycker det är så fascinerande, de tycker ja, det, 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 det är inget vidare. Som sagt på har du tagit någon kontakt med en annan. Och på ja. något sätt så ska det vara mitt fel att de mår dåligt. Ja. att de inte begriper hur ja. det fungerar. Jag... jag vet inte riktigt ja. hur det hänger ihop men, men... Nej det är det med att projicera ut sina olustkänslor på andra och tro att man ska må bättre själv. Det kan man ju fan lägga ner ganska omgående. Mm, alltså. Det är mm, helt jävligt. Mm. Faktiskt. Ja. Mm. Det kan inte vara så jävla roligt på alla håll nu alltså. Nej du. Nej, du. Nej. Och det är ingenting jag gottar mot alltså. Jag tycker det är betydligt. Nej, det är, alltså, det, är det, är det är som fan är det. det är ett jävla skit där med mörkret alltså och när självbedrägeriet börja göra sig påmint mot en själv. Och, eh, det börjar bli svart och, i ytterkanten och det kryper in och, Ja, depressionen mm. kommer allt närmare. Mm, den filosofiska materialismen har ju någonstans... Konsekvenser. En, ja, en rätt så begränsad långsiktig hållbarhet, skulle man kunna säga. Det kan man fan göra. Mm. Och det är inte så lätt att acceptera det kanske om man har suttit eller krälat framför den falska solidariteten så allt är ett helt liv alltså. Det är klart att det är, är. Jag, jag förstår väl också att ju äldre du är när du förstår att du mm. har blivit motsatt i hela ditt liv desto segare det blir det naturligtvis. Ja. Menar, du har runt i det här i 60-70 år och ja, tyckte jag gått ganska bra för här ändå. Mm. Och så inser du efter 60-70 år att, nej men det herregud. Vad rövknullad har varit hela mitt liv. Ja. Det är klart det är svin. Det, det förstår jag också att det känns. Mm. Men det är inte mitt fel. Ja. Men det är så typiskt svenskt i det sammanhanget att... Eh, ja... Ärbarheten och... Fientligheten. Ja, dris, och manligheten och... Ja. Mm. ja det, manligheten är ju bara att förkasta direkt idag. Alltså, det är en genuskatastrof. Är det i det här östrogenhavet? Det är inte så mycket manlighet kvar överallt. Vi ska såna här könsneutrala ja. båtar nu alltså. Ja, mm. och den manlighet som är kvar den är toxic. Ja, precis. Det ser man alltså. Mm. Gör det. Mm. Ni ska som alltid ha det största tack för gåvor på Swish och på Patreon. Ja, för att ni fördjupar det på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Det är ju Rätt så mycket att hålla reda på, det kan vi ju faktiskt tillstå nu. Men, men samtidigt är det lättare alltså. Det är samma sak om igen, det andra perspektiv. Det, det är lite mer tydligt. Och, och flödena Precis. är liksom ganska så, vad ska man säga, välanpassade. Väl. Faktiskt. Och men, ja. men för att se dem som välanpassade så måste du anlägga ett visst perspektiv. Så är det också. Mm. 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 Precis och... som du säger, det blir mer och mer, det är mycket nu men samtidigt så är det, fan, det är samma sak. Mm. Mm. Det sjömilitära där är ju som liksom en röd tråd genom historien i de här sammanhangen. Och då finns ju som sagt det teknologiska utvecklingsklimatet med där som en skugga i bakgrunden och det här sjömilitära i sin tur bygger ju på de här gamla principerna och i den meningen så var ju drottning Victoria där. Det Där var hon ja. Duktiga tag. Och... Länge dessutom. Ja precis. Och, och... Men det var ju lite märkligt det där med hennes förehavanden hit och dit. Hon hade ju en... Ja... Det en film där på Netflix. där Hon hade någon liten sån här special, eh, hemmalärare där specialhemmalärare helt enkelt. på Vad vi ska kalla det för kanske... Östasiatisk kultur skulle vi kunna säga då lite. Sådär. Det verkar ju ha varit, mm. my varit mycket som inte riktigt är som det har beskrivits. I, i alla fall inte hela tiden alltid. Det är så, Ja, det är nog så. Ja. Mm. Ja, det är ju speciellt värre. Och här fick jag upp en annan grej i flödet. Alltså, I texten står det att Iser Harell skickade Mossad agent till Buenos Aires. Så, det är ju en sak, men den bilden som sådan är ju intressant. Alltså, en filmsnutt från Buenos Aires och från 60-talet. Enko har en butik där. Och... Sen finns det kommentarer på den här i original. och då visade Det visar sig då att mm. det, det har varit någonting i, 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 ja, i Buenos Aires. Där, men det har ju varit sen gammalt, helt enkelt. Alltså, sen 30-talet eller så. Alltså, 20-talet till och med, rent utav. För, för, första varuhuset som människor i Buenos Aires var 1919–1920. Mm. Ja just det. Men det blev inte den se, man hoppades på 34 1934 så var NKs gästspel i Latinamerika över då enligt en uppgift här. Jag, jag vet inte, jag har inte kollat. Nej, det, men, men, men 34 det är inte intressant, det var ju året efter Adolf kom på plats. Ja precis, då hade man ju andra idéer och sen var det väl inte exakt så att Buenos Aires och Argentina var sådär helt frikopplade, det var någon slags kolonialväldes historiker i det där också. Alltså, lite såna det lite sådana strömningar där med. Ja. Mm, don't cry for me Argentina och ja, peronister och det var... Ja, det var väl en tar... och annan eh, nobelpristagare som var där och babblade lite också kanske lite och med. Om ja, ekonomi Men det blev alltid samma nyttotagare ändå till slut. Ja, ja så... telefonerna verkar ha spelar roll och det spelade i alla fall en ganska avgörande roll när det gällde Argentina och Falklandskriget och familjen Hagelin där och kryptograf och sådär. Mm. Falklandskriget ja. Mm. Vi har konstaterat det förut att tittar du på Sydamerika så under 1900-talet så framstår det ju mer eller mindre som en filial till Investor. Ja. Hela Sydamerika alltså. Det är ju ett intryck man har svårt att värja sig från. Ja. Mm. Och det är roliga är att tittar du runt resten av världen så hittar du samma jävla industrilöster. De ja det är konstigt. Det är, det är helt makat. Tänk att amerikanerna har varit så dumma eller slappa eller vad man ska kalla det. Så de har låter det där passera genom händerna istället för att ta det själva. Mm. Både de och kineserna. Mm, det är tokigt. Jättetokigt. Mm. Ja, man vet ju inte riktigt vad det kan bero på. Ja, och, och Peter Wallenberg och hustrun Klara skiljer sig. Ja, de är klara med varandra. Ja, onda svin ja. <laughs> Så <laughs> sa Donald Trump Junior. Det han. Mm. Och hon ställde ut en utställning då naturligtvis med, med konstverk. Med, med ja, med, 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 med. ja, och det handlade om det, vad, vad, vad heter det toxiska. Oh, ah. och, ja, det var något med ja. Faktiskt alltså och det var ju konstigt. Och, och, ja, förra året uppmärksammades hennes utställning, konstutställning ”Patriarkala maktstrukturer” på ett galleri i Stockholm. Så ställde hon ut 12 verk och 10 av de 12 skulpturerna hade ett eh, vildsvinshuvud på en mans kropp. Den där har P Poker suttit modell för, så att klara, Sydoff Wallenberg till Dagens Industri och pekar på en gyllene figur med huvud i yogaställning. Ja, han hade väl lite ågren ett tag där vad jag förstod. Det han gick upp och ner med humöret. Det är väl inte omöjligt? Mm. Men vad tänkte du på? Ja, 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 ja. det var, sades väl så att han hade liksom vissa sökande tendenser. Men så kan man väl tänka sig att Mark Wallenberg, han som tog sig själv av dagar. Där, eller om han gjorde det, det vet ju inte vi... Dog fall. han i alla fall. som jag har mm. rätt tolkat saken. Mm. Uh -huh. Men frågan var väl kanske hur det där egentligen såg ut på insidan och, och anledningen mm. till att det har varit möjligt att, så att säga Ta kontrollen över topplocket då. då. Mm. Så att man kontrollerar så att säga funktionen hos maskinen. Mm. Mm. Man kan säga att det var det något fulspel är med Markus Varså. så kan det ju tänkas att Markus är lite upprörd över mm. det. Ja, mm. ja. Det är ju så. Peter Påker Wallenberg är yngste son till ledaren för Wallenbergsfärjen med samma namn som dog 2015. Alltså Peter Wallenberg. Peter, är... det var Peter. Peter, jo, jag vet det. Men... <laughs> jag vet att du vet Ja, precis. Men den historien tar vi inte nu. Nej, Nej, den får vänta helt enkelt. En han... ja, den här Peter i alla fall, han är styrelseledamot i Atlas Copco, Scania EQT som styrelseordförande i Grand Hotel där han var vd 94, 2006, han var Bunch också faktiskt. Han är ordförande i Knut och Alice Wallenbergs stiftelserna som är Wallenbergarnas största forskningsstiftelse samt flera andra stiftelser. Mm, han är reserförare och ordförande i Kungliga Automobilklubben. Mm, faktiskt alltså. Och man vill inte kommentera det här. Nej, mm. det kan jag förstå, vadå? Men det är ju fan hans privatliv om han skiljer sig lite. Ja, eller är det det egentligen det här tror du? <laughs> det borde är det och inte är det. Det borde vara hans privatliv och ingen annans. Men nu är han där när han är, sitter på den. Det kan man väl säga. Nå Ni, i, no I någon mån kan man väl säga så här. Är det så att man har utnyttjat eh, släktskapet och de här grejerna för sin mm. egen vinning. Så kanske man får också betala kostnaderna för det sen. Det är ju inte helt omöjligt. Ja. Det är lite grann det där som man håller på och är näbbig nu mot Donald Trump och när man själv har en del att, att täcka upp för i så att säga moraliska trovärdighetssammanhang. Mm. Ja. Det är ju spännande alltså det här och, och se hur saker tycks komma nu på ett sätt i en tid som inte möjligtvis saknar anknytning till massor med andra saker. Ja, typ allt. Ja, det är det. Mindre mindre. Ja, men ja typ ja. allt. ja. blir mm. så. Ja, väldigt konstigt. Och, och ja, som sagt, familjen Wallenberg är ju vad de är i de här sammanhangen. Och Mm. Finanshöjdare, ja. Du Det befaras att det har omkommit finanshöjdare i andra sammanhang också. Och, och det måste jag mm. ju säga var kanske bland, bland det mest udda jag har stött på. Alltså den här eh, segelbåten då va. Som, mm. som bara springer och, och, och Baisian där. Eller och, och, alltså, titta. Att man närmare på det här, är ju något helt otroligt konstigt med alltihopa. Det är en jävla skumpig... det, det, det kan man sagt, säga ja. alltså. Mm. Alltså djupgåendet. Ja, oh, det sticker ut. Han är nästan djupare och det är långt. Ja, men vad i helvete liksom. Hon sticker fyra ja, decimeter djupare än Bismarck. liksom. Mm. Bismarck stack alltså 9,3 ja, alltså och den här sticker ja, 9,7. Ja, hon sticker ungefär dubbelt så djupt som, som fartyg i den här storleksklassen som jag har varit på lastfartyg. Hon sticker i den här storleken, ungefär. Hon ja. sticker dubbelt så djupt, med längd ja. och, och, och de, de och, låg ju på tre, fyra meter. Liksom. Ja, och, och 50 kubiks dieseltank, Va, vad är... Kommer man en bit... Ja, men man gör ju det. <laughs> Ja det, gör man ja. det och en, en av de största enmastar. Man skulle ju kunna säga att folk som största, bygger. Jag tror jag. Ja. Man skulle kunna säga att folk som bygger sådana där båtar i privat regi. Har oftast en idé, en ganska så bärande idé eller flytande idé skulle man i alla fall kunna säga när det gäller båtar. Om den egna säkerheten. Mm. Man, man, man skulle kunna säga så här. Det skulle vara väldigt förvånande om man inte hade ett par våningar under vattenytan i alla fall. Det får man nog räkna med att hon var. Ja, fan, Nio meter är nio meter, alltså. Hela våningen. Ja. Mm. Ja, där låg hon och guppade i blåsten och, och, och sen välte hon. liksom. Ja. Det är klart, de har ett maskinrum där nere också. Det har med, men... mm. ja, där finns plats med mer än det. Ja, det gör ju det. Va? Och sen, jag vet, blå, alltså, tromber och sånt där, det är ju inte, inte helt omöjligt. Så, så att, alltså, det är det faktiskt inte. att... Det är bra och fort i Trumbo men ja. Ja, det, det är men, jävla udda Jag, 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 upp, jag, jag la upp också. länken till eh, den här båten då. Om man tittar på bilderna mm, inuti det. där så ser du ju masten i genomföringen där alltså. Mm. Det, det är ju liksom, är det hiss i eller? Man vet inte det. Nej, nej det vet man ju inte. Men, men, men ens, det, är hög, det är en hög pinne i alla fall. Den var, ska ha varit 72 meter tror jag. Oh. Ja, men det är ju ganska högt alltså. Det är ganska högt på en 56 meter lång båt ja. Ja, det är ju. Tycker jag. Du vet vad som slog mig? Mm. Det var det här med Robert Maxwell. Mm. Han hade ju liksom rätt så stor andel av sin den här hållhags mm. På en båt som heter Glen Mm. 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 Just det. Du tror inte de har fortsatt att ha en sån här, eller någon har fortsatt att ha såna här mobila enheter? Det är ju inte helt möjligt. Man kan ju inte utsluta det. Nej, det är väl till och med precis. ganska troligt. När ja, man tänker. när man tänker efter, ja precis. Ja. Och det var ju någon lirare där då. Ja, en där Mike Lynch och en Morgan Stanleys internationals ordförande Jonathan Bloomer som befaras mm. omkomna. Mm. Ja, och de ska tydligen fi ha firat då att den här lynch och blivit friad i en rättegång bedrägeri. Han sålde ju något stort techföretag mm. i packlet. Hävligt, mm. heter han. Det är en massa tjafs där som var precis den klar. Och tydligen också för en vecka tidigare då så var det något annat vittne där som blev påkörd av en bil och gick och dog. Mm. Jag vet inte. Nej. Mm. Det, det är väl inte helt omöjligt kanske. Man kan väl säga så här. Om jag vill ha dag det för att han alltså ska kunna säga saker sen. Då är det här passande som fan. Så är det. Så är det. Jag säger inte att det är så men Nej, det är ju inte det var du, du, du som sa det, jag håller bara med. Nej jag sa, jag säger bara <laughs> det. Det, det, Nej, det. Lika, lika bra du säger det för annars vet du att jag kommer säga det så det är bra. Ja, <laughs> ja men, men det tar så lång tid. <laughs> ja, ja, vi måste ju låta sjunka in och mjukna lite sådär. Mm. Mogna. Mm. Mm. Ja, det där är ju mycket speciellt alltså. Mm. Det ja, känns nej, nej. Det luktar man, man kan nog utgå ifrån i alla fall att de här två gubbarna Jag vet en massa saker, och massa saker. Ja, men det kan man utgå ifrån ja. Mm. Mm. Det är en bankkille där ja. Och en techkrille i mjukvarubranschen. Tech ja. Det är inte så att ja. de skulle kunna ha massa saker att berätta för Ja, vad ska vi säga? Myndigheter med, med rätt moralisk inställning kanske? Det skulle kunna vara så. Mm. Och han den där tech har nu kallats för. Englands Bill Gates. Mm. Så det, är länge, det, är, det är ju ingen liten snubbe på nätet. Nej, det verkar ju inte vara det. Nej. nej, jag måste erkänna jag har aldrig hört namnet förut. Men alltså det är inte meningen att man ska göra det heller. Nej, det verkar inte Det är inte så. meningen att man ska, nej. Mm. Ja, det där är ju spännande tycker jag. Lite intressant att följa. Ja, mm. En inte lika spännande grej det är ju det här valet i USA som håller på att, ja jag vet inte. Man, man kan väl säga så här. Det ut. Ja precis, eller rättare sagt ungefär som vi antyder lite blygsamt då att den här DNC-kongressen kan, kan bli spännande sådär. Men <laughs> nu verkar det gå så fort allting så jag vet inte om det liksom, ja. hinner ens bli något spännande det här tror jag det är det. Robert sure. Kennedy överväger att avsluta sin egen kampanj i presidentvalet och ansluter sig till Trump. Så frågan I'm är det även vad sure. det där är för någonting egentligen. Och att det är spelteknik det är, eller spelteori som tillämpas. Det är alldeles, alldeles säkert att det inte är så här rakt och enkelt som det står här. Det är också helt säkert faktiskt. Ja, mm. och ja, det enda jag vill lägga till i så fall är att ett namn till Tulsi Gabbard. Ja, hon har ju blivit nu då om, rådgivare, till om, då blir rådgivare till Trump. Och Då kan man ju säga så här då, om eh, både Talsi och Robert Kennedy Jr överväger då, eller inte bara överväger utan liksom diskuterar anslutningar och i Talses fall då i alla fall eh, lite mer ändå. Alltså. Det är mer aktivt nu. Och Då kan man väl säga så här, det måste ju finnas rätt mycket demokrater som upplever att jag vet inte fan med underlivsporslinet alltså. Nej. Äh, och, och, det var lite av poängen. Ja precis. Och sen, ja, Barack Obama och Michelle har kommit in på scenen här nu och ja, Det lät ju inte vänta på sig alltså. Hon vill, hon vill ju inte vilket i sig då indikerar att hon kommer att istället. Mm. ja Ja, helt klart. Hon är tvungen alltså för USAs skull alltså. Vad hon vill eller inte, det mm. har inte ilustrad. Om så blir fallet så kan vi väl, det kan vi förmodligen förvänta oss ändå, men det, det kommer i alla fall en syndaflod med konstiga grejer om muslimska brödraskap, Hillary Clinton, Human Bidin, Human Bidins morsa, Seth Rich, MS-13, beställningsmord, mm. servrar. Och så vidare och så vidare och så vidare. Ja det finns ju mycket som helst. Ja, det gör det. Ett rejält Ja, Och någonstans i det här så kan man nästan förnimma då att när då militären ska aktualiseras i det här så kan man väl säga så här att det är nog ingen nackdel om det sker på inrådan här på eller med befolkningens vilja för att få ordning på det där jävla landet. Det hade ju underlättat något ofantligt mycket. Mm. Och det är väl det vi ser här nu, det är förberedelse för att folk ska acceptera militären. Ja, eller till och med kanske skrika på dem. Ja, kanske till och med. Ja. med till och med det, i sådana fall så är det ju mm. inte så mycket diskussion om valet, då måste det ju hållas under militärt överensseende, det, det är helt givet. Och, och mm. Sen så behövs det ju då förmodligen ja, militära insatser på mm. gator och torg efterhand som Magga-folket anfaller i... Ja, eller hur man nu ska uttrycka saken. Eller hur man nu ska uttrycka -folk, det. Ja. Massa röda kapslar lär vi får se, det, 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 det vi få se ja. Men, men, där, men ja. samtidigt är det så här också att i, I och med att det här är redan har utsatts för angrepp i och med de här olika hackningshistorierna. Mm. Så finns det ju... Och Iran. Så, ja, inte minst Iran. Inte Nej. minst Iran, Nej. ja. Peter Påker kanske vet något om hackningar och, och så. Av eh, svenska bolag, inte vet jag. Det ska man nog inte utsluta. Ericsson och Saab och sådär. Mm. Mm. Det är inte möjligt att han gör. faktiskt. är kopplade till FRA. Det, Ja. Ja. Man vet ju inte om det är så. Nej, inte just nu i alla fall. Det är möjligt att vi kommer och får veta. Ja, det är möjligt att få veta. Men, just nu Men det, det blir ju lite av ett problem det här nu också. Hur ska pedagogiken bedrivas? Så, jag har ju för alla tider förstört möjligheten att människor kommer tro på det här systemet i alla fall. Så, tillvida. Mm. så, <laughs> oh. så, så det lär inte hända. Men I USA är det mer så där att eh, ja, man, man har inte riktigt slagit hål på myten om att det här eh, skulle kunna fungera. Liksom. Man, man håller i det här och, och tänker göra mer en ordnad glidning. Jag tror att vi eh, får nog faktiskt tänka oss om man tittar på tonarten i dagens nyhetssammanfattning så får man nog tänka sig att vi ska nog fan bli lite marknadsledande inte bara för Ukraina alltså. Utan vi får nog gå före i en del andra sammanhang också. Det kommer väl också med, med viss rätt och med avseende på att vi sitter där vi gör. Va? Det vore vi... väl konstigt om vi slapp undan. Ja faktiskt alltså. Så vi kan sitter man säga. precis som du ja. säger där vi gör. Och det handlar ju då någonstans om oss själva som individer, vår egen självbetraktelse och samtidigt som vi då i rimlighetens namn också har en jättestor del som inte är alltför väl utvecklade i ur självbetraktelseperspektivet så har vi ju ett antal människor som faktiskt som... som stegar har, på bro Ja, stegen. precis alltså. Mm. Och vad finns det att tillgå? Det är klart att det skiljer sig ju otroligt mycket. Mm. Mm. Någonstans måste det ledas ifrån liksom eller gås ifrån. Mm. Det hade ju varit ett bra sätt att, vad ska vi att återupprätta svenskens mm, mm, mm. anseende. Mm. Och, och det kan man ju nästan säga att det borde väl ligga svensken varmt om hjärtat efter då ett tusental år i den här regin där den filosofiska materialismen har genomsyrat precis allting? Alltså. Ja, man måste ju eftersom det är så, så är det bara att konstatera att då är ju utvecklingspotentialen för alternativet mer eller mindre oändligt. Ja, alltså när, när Aftonbladet och Expressen skriver artiklar om att långivningen är beroende på civilståndet, alltså det är mer ekonomiskt. Ah, för no, banken alltså. Ja. Och, och att... Eh, ja, vad kunde man själv förverkliga sig genom jobbet? Verkar, eh, jobbet och pengarna tycks ju höra ihop lite grann i alla fall, än så länge. Mm. Jag vet inte, det här verkar vara tiden och någonting håller på att hända, något stort alltså. Något riktigt jävla rejält stort som inte mm, händer på tusen och, så, så. Mm. Uh, och, och Det blir ju jättekonstigt det här, jag har ju tagit den flera gånger nu. Bara för, uh, ja, den är viktig tycker de i öst att vi tänker på det här nu. Så alltså att president Putin undertecknade ett dekret om att ge humanitärt stöd till individer som delar, delar traditionella ryska andliga och moraliska värderingar. Utlänningar och statslösa personer kommer att kunna få tillgängliga uppehållstillstånd i Ryska federationen utöver kvoter och utan bevis på kunskaper i det ryska språket om de vill flytta, eftersom deras länder implementerar politik som inför destruktiva neoliberala ideologiska riktlinjer. Regeringen förväntas godkänna en lista över länder som inför en sån ideologi och, och det behöver man väl inte vara sådär uh, jättekonspiratoriskt lagd för att tro att det, det kan ju möjligen inbegripa Sverige som i alla fall annars brukar omnämnas i de här sammanhangen som tämligen ledande när det gäller de värsta dårpippegrejerna. Mm. Så jag vet inte vad säger du, ska vi dra eller? <laughs> <laughs> ja alltså man, man, man ska nog inte här utesluta att vi, det är ett alternativ som kan komma. Vi vet ju inte hur rörigt det blir här. eller Nej. Så, är det, så är Det Det vi vet helt säkert det är att den här förvaltnings... Eh, ant <laughs> förvaltningsassistans, eh, entusiasmen den stiger hela tiden nu kan man se. Det verkar så. Va? Ja. Mm. Faktiskt. Mm. Ja, det är lite udda. Och för... Ja, det kan man säga. Vi, vi, ja. För 33 år sedan ägde augustikuppen rum i Sovjetunionen. I augusti 1991 upplevde Sovjetunionen kulmen på en politisk kris som ledde till att den största staten försvann från världskartan. Det skedde mot en önskan av den, från den absoluta majoriteten av människor som i en folkomröstning som hölls fem månader före händelserna i augusti förklarade för bevarandet av Sovjetunionen som en förnyad federation av jämlika, suveräna republiker där människors rättigheter och friheter i varje land då kommer att vara helt garanterade i varje republik. Resultatet av kuppen blev självständighetsförklaringen av ett antal fackliga republiker i augusti, eh, Ukraina, Azerbaijan, Uzbekistan och Kirgizistan. Resten i september till december 1991. Den en gång mäktiga staten var bokstavligen sönderriven. Man kan ha vilken inställning som helst till Sovjetunionen och det brukar vi ju säga här. Att det är oerhört svårt att veta egentligen. Det vi vet är att den initierades av den här Sovjetunionen, då, så initierades av intressen i väst alltså. Och att de ja. fanns kvar efter den här revolutionen. Och en del saker är mer anmärkningsvärda än andra och till och med lite förklenade att de finns. Så, ja, det, det är ju en jävla soppa i det här alltså. Mm. Ja, ja. Och, Ja, en sak kan jag i alla fall säga säkert. Det är omöjligt att föreställa sig att SIK, eller nynazister, kommer att marschera genom Sovjetunionens städernas gator och att fascistiska kollaboratörer kommer att bli några nationella hjältar. Aktuella händelser i Ukraina när Ryssland tvingas avsluta det arbete som deras förfäder påbörjade 1941 förklarade förklarar perfekt de mål och metoder som används av vårt lands fiender. Ja, vad ska man säga det där? Alltså, det var ju konstigt det här med den här operation Barbarossa och Helmut Ternberg till exempel var en Och Säre. Det var ju ett sånt ställe där man visste mycket saker om många saker som man kanske helt inte alls borde veta om. Till exempel. Mm. Ja, och så har vi ju då Kärtner och så har vi ja, Swedish Match eller amerikanska Swedish Match då, Hewitt. Mm, mm, och vi har himler och, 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 och Himmler hade betalt av någon bank också tror jag. Det var, var något med Hambro-banken där också, inte minnas. Mm, det var väl ungefär som Bra, match, vi har vi har, ja. vi har en hel del med. Ja. De här mål, dess mål är enkla då, så att de berömda raderna, mig, du, honom, henne, aldrig hörs i hela landet. Tillsammans, hela landet, tillsammans, en vänlig familj. Ja. Det är ju det här att den djupa staten har alltid ytterligare en partisering på gång alltså. Mm. En liksom färdig rackare, klar att sjösättas. För att se till att folk inte adresserar vad som egentligen är det fundamentala problemet för hela samhällsstrukturen. Så får man säga, tror jag. Ja, problem, reaktioner, lösningar. Ja. Media skrev nyligen att om Trump vinner presidentvalet kommer han att erbjuda Elon Musk en tjänst i administrationen efter, eller en konsulttjänst. Elon Musk har... jag skrev media. Vadå media media skrev det? Han, han såg, de de så ju det när de pratade. Ja, ja, men då skrev media det sen. Mm. Det var inte det att de sa, media skrev det, men ja, de sa mm. de ju det. så jag tror att alla ja, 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 ja. Skrev. ja. Elon Musk har sagt att han är redo att ta över den amerikanska regeringsposten och har skämtsamt lagt upp en bild på sig själv som står på ett podium eller bakom ett podium med orden Department of Government Efficiency, alltså departementet för statlig effektivitet. Ja, alltså, han kör ju stenhårt nu med inflation, Musk. Mm. Att ja, det beror på statens spenderande. Mm. det är ju det. Alltså. Mm. Mm. men det är klart de får ta, Jag tror han förstår bättre, men de får ju ta den vägen, de var ju tvungna att ta. Men lite så, ja. mm. Mm. Det är ju trots allt det där att prishöjning är prishöjning och inflation är inflation alltså. Mm. Ackumulering ja. det... är ackumulering och ja. så långt och har, på ja, det men så, så har de kommit. Så har de ju kommit i alla fall att de säger då mm. att det, det är liksom en kumulativ ränta i inflationen. Ja, alltså eller ackumulerad räntekostnad heter det på svenska. Men där, det är alltså en viss skillnad. Det, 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 det är därför vi har lite fler till och med, ja vi har nobelpristagare i ekonomin naturligtvis men eh, det är därför vi delar ut nobelpriser för de andra är inte riktigt skickliga med språket på det sättet som Nej. svenskar mm. plägar vara som engagerar sig i de här frågorna. Men, men eftersom vi är blygsamma och att det inte ska bli för uppenbart så att så låter vi norrmännen göra det. Ja precis alltså. Mm. <laughs> och det ska i alla fall bli intressant att se en kollapsande delstatsregering arbetar med en man som kan känna 16 miljoner dollar i timmen, oavsett dess effektivitet, måste erkännas. Ja, det kan man ju säga att det är ju ingen serien som tjänar så mycket pengar, särskilt ofta i alla fall. Nej, då får de nog fan smuggla knark eller nåt. Ja, lite så. Va? Men då blir det ändå ino inofficiellt. liksom Ja, faktiskt. Mm. Ja, nej, det är lite udda faktiskt. Det och... hyfsat jävla udda. Ja, ja. Och, och finns det NATO-soldater i Kursk Jag ställer man sig frågan nu. Och bland... Finns det något annat än NATO-soldater i Kursk? Gör... Det gör det väl troligtvis, men ja. Ja, kanske, men ja. ja. Bland legosoldaterna i Kurskregionen regionen finns NATOs militära personal, säger befälhavaren för specialstyrkorna. Ashmat Apti Alodinov. Eh, ja, de la till ett stort antal utländska legosoldater så mycket de kunde samla in. Jag tror att bland dem finns det också personer som är direkt anställda av Natos enheter, sa Alodinov. Ja, han nämnde att logistiken för den ukrainska armén i kurskriktningen är under attack från Rysslands väpnade styrkor, liksom att fienden lider av enorma förluster varje dag. Mm. Mm. Och, och jag kan väl säga att jag lever kraftigt i gränslandet för att ja, få påföljder nu i, de här, i med de här typerna av delningar. Det är inte så där helt jävla förtjust i alla läger alltså. Nej, det är, troligtvis inte. Det, är det troligtvis På inte. Andra sidan, samtidigt så går ju alltså Putin går ut här och säger nu att uh, Zelenskyj hade aldrig attackerat Kursk om inte de Förenta staterna hade instruerat honom. Det säger Putin rätt upp och ner nu. Men det är inte samma sak som att eh, teatern med Facebook och så nu. Eh, nej, nej. Ja, det, det måste hålla, hålla streck på regi liksom. Mm. Vladimir Putin anlände till Tjetjenien också, det är tredje gången i, i Ja tre, det är den tredje regionen som presidenten besökte på en, en dag då. Senast Putin betyder, besökte det Gross, nu var 2011 då han var premiärminister och ja... Ja han flänger och får så man kan tro att han är två snart. Ja precis. Mm. Men ja, det är väl också någonting då som man kan kolla mm. om han flänger runt så jag träffar folk överallt i centrala Är det något på gång eller? Mm. Eller bara artighetsvisiter. Så ja, måste ja, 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 ja. Stanna förbi för en kaffe och en kaka. Mm. Ja. Och, och jag skulle säga så här att jag tycker det är en allt mer tryckande känsla på det här. Att det här planerats nog så in i helvete nog alltså. Ja. Och som Tack sagt, och lov. vad, vad lovade Donald Trump egentligen? att göra för någonting och, och, och militären var inblandad i det. Då har du infört någonting. Han skulle införa någonting. Ja. Ja. Mm. Och det innebär jag kommer ju... Inte, jag kommer inte ihåg hård men det kommer väl som en överraskning. Kanske. Ja, precis. Exakt ett moment liksom. Mm. Mm. Ja, det där är ju lite speciellt, det får man ju säga. Det är kan man absolut säga. Precis man kan säga det är otroligt mycket nu som är fan lite speciellt. Ja. Och Ramza och han visar inte ens upp sin nya Tesla. Han kanske gjorde det mer privat. <laughs> ja, kanske det. Är, kanske. Man vet ju inte. Men jag har otroligt svårt att ta allt det här så att säga, kosmetikan på att det skulle finnas någon ja, aktiv kraft kvar i den djupa staten. Jag har jättesvårt att ta det på allvar nu alltså. Det är något liknande här. Då. Mm. Ja, stämningen. Det är det. Ja. ja, det är ibland påminner det här lite grann som när man tittar på någon film. Och jag har liksom räknat ut 20 minuter innan filmen är slut. Ja, det är så. Jag orkar inte titta på det längre då. Det är... Nej, lite grann är det ju så. Det... Det, det, det är alldeles hållet så alltså. Men med det sagt så är jag också fullt medveten om att det kommer att komma skruvbollar här som man. Ja. Oj! Mm. <laughs> så är det också. Exakt ja. alltså. Ja, som gammal bordtennisspelare så kan ju du en del av skruvbollar. Mm. det går inte så bra för bordtennis ja, ja. i fusksammanhang i alla fall. Men det kan man inte påstå. Ah, de det det, är någon som som det, mm, mm. Ja. det har varit någon speltorskeri både hitåt och dit vad det verkar som. Det är inte så evergreen längre kanske. Är något som inte heller är så grönt då så är stämningen mot Google för datainsamling. Den får grönt ljus i och för sig då men det är inte så grönt kanske för Googles del, del då. Nej det blir nog mer rött för Google då. Ja det, det kan tänkas bli kort. Det kan bli typ i slutet alltså röda siffror. Ja, ja precis. Alltså. Det kan leda ja, Och det handlar naturligtvis då om att företag anklagas för att med webbläsaren Chrome då ha samlat in data om användarna utan medgivande. Och Det har fått grönt ljus som federal domstol i USA och det rapporterar sajten Android Headlines. Stämningen lämnades in redan 20. Då menar Google att användarna accepterar datainsamlingen genom att godkänna de allmänna villkoren vid installationen, något som en lägre domstol ansåg var tillräckligt för att inte låta ärendet gå vidare. Det federala och så, och så, så är det ju faktiskt. Man godkänner ju faktiskt. Jag menar, hur många läser de här jävla villkoren? Ja, och precis. Om, alltså. och, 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 ja. Det är inte många som gör ja. det. alla godkänner det. det ja. Men är det verkligen ett schysst sätt att bedriva affärer på? Jag, vet inte. Jag menar när avtalen är så långa och komplicerade så du fan inte ens kan läsa dem innan du med i något. Ja, ska, du, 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 ska, är det så man ska ha det eller ska du behöva advokathjälp för att du ska etablera skapa ett konto på, på en digital plattform? Det är ja. ju så sinnessjukt som man... Mm. Mm. Ja. ja. Det är som gjort för att kunna läggas upp till fördel för både det ena och det andra det här faktiskt. Absolut, det är mm. det som är gjort för att kunna leda vidare till någonting vi vill ha. Mm. Så kan man säga. Mm. Mm. Jaha, och den här tycker jag var en lustig bild alltså. På Zelensky och överbefälhavaren ja. där. Precis som du skriver, lite filmiska. Ja, det påminner om en sån här film om Hitler och bunker. Ja. Faktiskt. Ah, ja. Lägeskartor och grejer. Och, mm. och jättekonstigt, han står där med full stridsmundering på där nere under marken också. Ja. Jag fattar aldrig riktigt. En liten pennlampa också. Och Zelenskyj är ju oerhört fokuserad och koncentrerad. Mm. Alltså allvarlig ut alla fyra. verkligen. Ja. allvarliga saker. Ja. Eller som Ian Durst skriver. Det hela börjar som en tv-serie, kanske ska avslutas också. Ja. <laughs> ja. En dokusåpa på alla Big Brother, en fars, köttfars. Ja, alltså det där är, är jag också, vänjer mig lite emot faktiskt. Jag är... Som sagt det är mycket där. Mm. Ja. Och de måste bort. Mm. Det är så det är. Det är bara så. Mm. Och om vi säger så här... Det är ingen som vill ha dem som grannar. Liksom. Nej, om, om den här liksom legoknäkteri-verksamheten har funnits eh, storskaligt då, åtminstone 30-åriga kriget, alltså början på 1600-talet. Eh, en bra bit innan också, men om jag bara ja. tar ett exempel som har med Sverige att göra. Mm. Man kan väl säga att innan det fanns reguljära arméer så fanns det bara ligor liksom och Så kan, ja, kan säga. man säga ja. Mm. Ja. Och Bo Jonsson Grip han kunde lite om det där. Han hade lite koll på det. Mm. Helt klart. Men så blev han också med kung. Det blev ja. han flera stycken. Ja. Och, och den här fredsplanen som ryssarna har den verkar ju inte liksom uh, bli mer gynnsam ju längre tiden går. Nej man kan väl säga att de fredsbjudanden som kommer mm. de blir hårdare och hårdare. Ja. För Så är det. Sidan. ja. Och givetvis är med Hallå Ja. Ja. Var, hur, hur skulle annars Ja, vi har ett fredsavtal, här, så nej, vi går inte med på det. men det är bra Vi på i tre månader till. Mm. Sen ska ni få ett, får en massa stryk i tre månader. och Sen ska vi erbjuda bättre än det vi gjorde in. det tror jag inte ja, men det Så fungerar det inte. Ja, Om man nu väljer det. att kliva in i Ryssland så måste man ju bli... Ryssarna måste i alla fall slås av tanken Men kanske skulle skösa ut dem lite grann. Mm. <laughs> det, är, det är nog inte den här sista tanken som dyker upp på rysk sida. Men, men jag vet ju inte. inte. Jag bara liksom. Men, ja, men det som jag har sagt förut när det gäller den jävla kurska attacken Frågan är vem som blir mest överraskad av att det hände. Ja, det kan man fråga sig. Ja, jag vet inte om Putin var så där uh, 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 uh. Nej, det, det, det kan nog stämma. Men vet ju inte. Nej. Nej. Nej, men om de ska ägna sig åt att schasa ut där då kommer ju liksom det kommer ju dra ut på tiden i andra änden. Ni tänkte de att de skulle sluta kriga i alla andra ändar då? Eller? Tror jag inte. Ja. Och den här speciella militära operationen SMO'n alltså mm. eh, Det är ju ingen mm. som viker från att den är vad den är heller. Det är det. De håller fast vid det. De. Ja. Och det gör de rätt det tycker mm. jag. Jag tycker också det påminner mer om en special operation än en mm. fullskalig invasion. Ja, ja. Det kan alltså antas att Moskva om några månader kommer att presentera Ja, Kiev väst nya betydligt tuffare förutsättningar för att få slut på konflikten jämfört med vilket kommer fredsplanen från den 14 juni verkligen att se ut som ett generöst erbjudande? Ja, nej, men ja. Visst. Visst. Mm. Ja. Oh, vad ska man säga? Jo, man kan säga att västvärlden håller på att bli gradvis galen. förstår du? Eh, Aj, vid det här demokratiska gängets konvent i Chicago i valkampanjen erbjuder de gratis medicinska aborter och snabb eh, vassektronomi. alltså kastrering Aj, Till kastrera. alla. Vi hoppas att hela ledningen för Pentagon och CIA kommer att tvingas genomgå kastreringsförfarande för att med personliga exempel visa sitt engagemang för den höga standarden för amerikansk demokrati. Och, och naturligtvis det Planned Parenthood. På tal mm. om svenska nobelpristagare i eh, ekonomi och ja, Alva fick också ett, ett fredspris. Ja. Mm. Alltså fick Alva Alva fick fredspris. Och, och Gunnar fick ekonomi. Och Alva fick ju, i fred. Mm. Bra! Ja! Ja, bra! Ja! Ja, ja. Mm. Ja. Det är, ju på, det är ju två sätt att dämpa spridningen av de liberala idéerna på sikt naturligtvis det här. Ja, kan man säga. ja men det är lite väl drastiskt. Det att behöva Ja, men det är tydligt. Ja, ja, ja. Det Det så... var ett tal som Joe Biden ha, höll då i går eller om när, jo, eller, eller vad det nu är. När det nu är. Det var nog igår då. Det var nog då, ja. Och, och, ja och, och man skriver här då att USA vill styra världen och allt de behöver göra då är att förstöra Ryssland och Kina. Och, och Biden håller tal då på Demokraterna partikonvent och eh, om hur the US should rule the world. Alltså. Mm. Ja, han avslutar alltså så här. Without America, and this is no joke. Think about it. I mean literally, who can rule the world if not the USA? Mm. Ja, du Biden, vem skulle kunna göra det om inte ni gör det? Nej. Mm. <laughs> Och det har ju gått ganska bra alltså, under lång tid. Mm. Och sen det enda jag inte skulle fråga när han säger så, så men du Biden, gör ni det utan telekominfrastruktur eller? Mm. Och ska ni göra det i ett skuldmättat valutafinansiellt system? Ja, jag vet inte. Nej, inte jag heller. Men det är ju de frågorna som borde ställas Det är de här jävla gubbarna som står där och, och, och gaggar. Mm. Mm. Ja, men så kan man tycka. Ja. Och eftersom inte några andra i den kretsen gör det så blir det väl upp till oss längst ner att förra upp de frågorna. Mm. Och Antagligen. sen kommer han då igen den här Lodinov alltså, och han har ju varit med, han är ju ganska så, om man säger så, så han är i ropet helt enkelt. Han verkar, ja. Han verkar vara en seriös kille. Helt enkelt, ja, ja fan, det får man lov att ge ja. klart. Men han verkar ju vara då ansiktet. för det här. Ja. Och, och De väpnade styrkorna från Ukraina i Kursk då. de gömmer sig bakom civila och eh, skjuter dem då på, på nära håll, bara. Avrättar dem. Och det berättar Alodina och... Eh, Ja, man, man använder sig till exempel av barnhem och, och sådana här ställen där man då sätter upp då befolkningen eller folk i, på andra våningen och så härbärgerar man sig själv under då och har de andra som skydd på taket, och lika Likadant med Mellanöstern? Kan... Mm, ja, men lite grann så. Mm. Men det, det ska man ju ha klart för så, så att det mm. förekommer alltid i krig. Så... Ja. Sen får det vara emot vilka jävla krigsregler som helst. Mm. Det skiter man i det läget. Ja. Men inte, ja. inte minst då man förstår att om vi vinner så då behöver vi inte ens förklara det. Nej. Så. Nej. Så. Hur man nu kan komma på idén att man gör det men då har man ju så att säga... Ja. Det finns ju svenskar som tror att Sverige är en humanitär stormakt. Så vad fan, folk i Kabul och tror mm. vad som helst Ja. Faktiskt. Mm. Och nu börjar det nya friska övningar här. Ja. <laughs> ja. Vad ska vi säga? Det trappas upp. Mm. Det här trappas upp samtidigt som kaoset i USA ökar och växer. Och det är alltså baltländerna nu ja. Nato ska ha. Någon, någon måste ju liksom ta det militära operativa ansvaret för. De reguljära enheterna i USA. Vem ska mm. det vara? Ska det vara Joe Biden? Nej. Mm. Ska det vara Kamela. Kamelis? Med hysteriska skrattet? <laughs> låt oss, låt dem oss hoppas att det inte blir så. <laughs> Nej, precis. Eller ja, det kan ju bli så en stund för optiken. Mm. Ja. Det vet man ju aldrig faktiskt. Nej, det kan det bli. Det kan det bli, men ah, jag, tror, straff, jag, jag tror ändå att den amerikanska befolkningen nu när Talsy som ändå är reservare och, och mm. eh, John F Kennedy junior där, mm. Eller Robert F Kennedy junior, mm. eh, ja. när de kliver över. Det känns som att det är, ligger närmare till hands att det är fler demokrater som tycker att nej, nej fan heller alltså. Det här, det här är ju fan ett skämt alltså. Och det är ju sant. De har ja. det, det är det. Och det är väl tänkt också att det ska leda dit de är just nu då. Ja, det, det verkar det. lite så. Alltså det ja. här med partipolitik. Ja. Va? Det är... mm. och, och sen får man ju så att säga acceptera att den ekonomi, ekonomiska utvecklingen blir som den blir då. Mm. Mm. Och ja, så att säga, valutafinansiella systemet måste reformeras. Jag får, låta, jag får låta lite grann som den här är, alltså. Det måste tre saker måste hända. <laughs> mm, mm. Så kan man säga. Man, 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 kan man. Man, man kan säga så här då att eh, valutan måste sätta på en fastare fot som inte växer av sig själv. Liksom, så kan man ju säga. Det blir en klumpfot i slutet där alltså. Ja, ja, exakt. ja Omvänt sa man ju då att guld var en hämsko vid tillväxten då. På den tiden sa man hämsko, hem ja, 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 men så visst. alltså. Så, men nu, nu har det verkar, verkar den där växa till med, inte bara en fotboja utan det är nog helt otroligt. Ja, ja. En jävla blysänke, helt ja, enkelt. Ja, så måste det valutafinansiella systemet som sprang ur de här tre punkterna. då. Ja då måste, Det måste reformeras, helt enkelt. Om det här ska vara kvar, ja. ja. Och vet du vad mer? Då? Den här gången är det inte Ivar Krygers imperium som måste försvinna. Nej, det är något annat imperium, men det är lik förbannat svenskt. Kopplat till Ivar Kryger i och för sig. Det finns kopplingar till Kreuger, liksom men det ska vi inte lägga honom till last. för. Nej nej nej. Nej det, nej, det ska, ska vi inte göra. Men Peter Påker vet nog något om det tror jag. Inte alls möjligt. Det är inte alls Ibland möjligt. Så går vi nej. längre som att döda Ivar Krig. Ja. ja, men så alltså. Mm. Och Vladimir Putin har då träffat eh, frivilliga som eh, beger sig till ja till den här SMO-zonen alltså. Och ja, hon, han ger då sin hyllning till dem för att de ställer sig upp för det som är moraliskt riktigt och rätt alltså. För det ryska samhällets långsiktigt hållbara utveckling. Och det inkluderar alltså att man inte håller på och exploaterar andra. Roffar åt sig, gör kolonier. Och så vidare. Mm. Och här har vi då dessutom ett lysande exempel på saker som inte bör särskilja människor. Jag menar Putin han är väl rysk-ortodox förmodar jag. Ja. de är ju kända för muslimer. Ja. Mm. Och det är ju jävla trevligt att se dem komma överens. Mm. Mm. Det är närmast, vad ska man säga med vämjels, eller man ska säga, hur, hur, när man tänker sig hur det har blivit orkestrerats fram, mejslats fram, konstruerats genom social ingenjörskonst med de här konflikterna. När man har använt religionen som någon form av, inte ledsagande stjärna eller så, som folk kan följa. För, för de kanske inte har alltså större förmåga att, att klara sig själva bättre med sig själva. Och då visst, då kan man väl ha det. Du måste jag ha någonting ja. i alla fall. Ja, ja, fall. ja. Jag har inget emot religion per se. Nej, men så alltså. Men, men, men det är ju det här att religion det, det är liksom enskilt och personligt. Ja, du får tro vad du det. vill. Ja, va? Men, men, så men... Så alltså. kom inte här och pracka på ordet på mig. Va? Nej, nej. Och så ska och... jag försöka behandla dig likadant. Mm. Jag tror vad jag vill, men jag ska inte mm. försöka pracka på dig min tro. Mm. Däremot faktiska omständigheter, de kan man ju redovisa, det är ingen tro. Man kan tro ja. någonting om det, men faktiska omständigheter är man vet. Mm. Och med den här typen av moraliska ställningstagande så betraktar alltså Ryssland, eller Rysslands president Ryssland, som oövervinnerligt. Och det är ju sant naturligtvis, ja, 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 är de ja, alltså? så är det så alltså. De som är enade vinner. Ja, de, de som, som vinner. krigar med de högre idealen i ryggen mm. det kommer alltid att vinna över legoknäktarna på lång sikt. Så är det. Så är det. Ja. Mm. Ja. Och med det sagt så kan man konstatera att lång sikt, det är jävligt långt i de här frågorna. Vi ja. var inne på det förut, legosoldater har funnits ett tag. Mm. Men deras tid här på jorden verkar vara på upphällningen också. Det är mm. Och man har nu anfallit Moskva med drönare där, men det går väl sådär alltså. Det har sopats på en del åt andra hållet om man säger som så då. Under natten. Ja. Det, och, ja, det är helt säkert. Det är nog inte riktigt så lätt som Nej, man kan föreställa sig. Nej. Och, och de det är här... inte kul att vara en del utav invasionsstyrkan i Kursk nu, det är det fan vad. Svenska analytiker, jag inte fan vad jag ska kalla dem för. Alltså. Ja, det är... Jag har inte ens tittat på dem. Jag har inte med längre. Om inte du lägger upp något så ser jag. Man kan väl för fan inte vara svensk militär analytiker och sen inte ha en aning om att det finns en ekonomisk faktor i... Ek och, eh, jo, det har du fel faktiskt. Ja, jag det, jag I vet Sverige går det jävligt, alldeles utmärkt. Det är jävligt nästan en förutsättning. Ja, just precis. Ja. Mm. Och jag såg att nu skulle jävla, nu skulle han tjäna fläskar, här, alltså. fan. Jo, jo, men det hade vi uppe sist. Det är ju från juli någon gång. Där ja, sommaren. men det var en extra artikel nu, tror jag. Upp, ja. ja, visst. Den är uppdaterad. Det ska verkligen gå in här i folk nu att Paasikivi, han är kort cool på att tjäna Kashikivi. Till skillnad från alla. Den är bra. Vad ja, är igen? Ja, bra igen. Ja, Det tycker jag är med fan. Pass. Ja, Kashikivi. Ja. Kashikivi ja. mm. uh, kashi säger ju att uh, hur som helst är ju inte luftrummet mättat direkt. Ja, uh, det var ju lättplockad. Ja, uh, uh, jag vet inte. Ja, uh, det verkar vara stökigt på mottagarsidan av salvpjäser filmat inifrån bilen där. Och den, Rappa iväg en del en sån där alltså. Det är, ja, I målområdet kan man säga det kan det vara, bli dålig stämning helt enkelt. På mottagarsidan det är bara så liksom. Ja, ja, det är nog inte många som jublar på mottagarsidan. Ai, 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 alltså nej, nej, nej. Mm. Mm. Och som sagt, varför jublar när man vet vad som händer på andra sidan? Jag frågar är, man kanske vet det och frågan är hur mycket det händer. Och är det bara, le bara legoknäckarna som går för att de beter sig som svin dessutom så ja. ja. Det är väl inget roligt men, men och annars är det knappast så mycket att beklaga för mänskligheten. I det är inte roligt men det är fan inte tråkigt heller. Det är någonting som måste till. Måste det blir, till många, det blir mindre mänskligt lidande på det viset. Mm. Mm. Men det är saker måste göras. Ja de är så, det är ju, man kan ju säga så här. De, att hålla på och smådöda så smålida. Då är det bättre liksom att ja, ta det på en gång. och Då får de stor, stor man dem istället. Så där, så. Ja. Det är bättre att rycka i plåstren. Och... Ja, men precis. Alltså. Ett kraftfullt läkemedelskluster håller på att bildas i Moskva. Tänka ja. sig. Från ja, levande hud till bärbar ventilation. Ja, och det verkar ju väldigt avancerat det här. Och, mm. Ja, vilka grejer de kommer på. Ja, ja och jag det är så. Det, tänk att det här kommer samtidigt som det här... Ja, att söka asyl där ja. Ja, just det. Ja. Ja. Du, eh, om man söker asyl där och... Tror du de kollar om man är sjuk eller inte då? De lär väl bli en läkare? Nej, först. nej, nej. Nej, nej, nej. <laughs> mm. nej. de måste släppt in om, Tänk om de hittar med alltså så här, spår av ja, förgiftning och sådana grejer? Mm. Tänk ja. om de gör det nu? Mm. Tänk om någon dessutom kan påvisa det, det är väldokumenterat och sådär utan att det mm. går att argumentera emot det? Mm. Ja, vet ju ja. Nej, det vet man ju inte alltså. Mm. Ja. Forskningscentret för utveckling av biologiska produkter för behandling av socialt betydelsefulla sjukdomar. Onkologiska autoimmuna infektionssjukdomar. Arbetar med nya läkemedel. Detta är ytterligare ett allvarligt steg mot importsubstitution. Ja. och att ge patienterna ryska läkemedel med hög kvalitet. Ja man skulle kunna säga att det där säger det mesta va? Ja jag tror det faktiskt. Man kan väl säga att det är jävla tur Ryssland hade som blev bortsanktionerade. Som ja men är det är ju alltså, <laughs> Ja. Ja. Mm. Ja, Allan Persson är på humör. Han tycker att eh, han har hört att Ryssland bara är en maskerad bensinmack som gör missiler och kretskort från diskmaskiner och stämmer inte det alltså? Ja, det verkar ju ändå sånt det är nej, jag vet inte det. De hade några kretskort kvar till att bygga ja. medicinska apparater. En ledare här och är, är det, var inte det hon Jonas Simma var tror jag som skrev den här i? Jo, Jonas Simma. Nej, Peter jo, det Johansson jag står det här. Nej, nej, nej det är från början, sin... grundartikeln var det va? Just mm. det, så var jag. Mm. Mm. Nej, det är en... Isabel har. Ja. Ja, jag vet fan alltså. Jo, Jonas, Jonas Simma, ja precis, har det var mm. det. Han på Biden, eller hon på Biden och tycker att kungen kanske har passerat sitt bäst före-datum. Ja, Jag tycker inte att kungen ska göra så. Ja, Biden. men jag vet Hopp. inte, Kanske är det inte så att liksom själva är det inte bättre att vi hade en konstitution istället? Jag tycker och en konstitutionsdomstol? Jag Så ett avtal det. mellan regeringsmakten eller då makten som, ja, maktdelningsprincipen och då befolkningen. Jag tycker det verkar bättre. Ja, ja. ja. Jag har väl hävdat hela tiden alltså, att släckas kungahusets medlemmar, släpp dem fria. Författar. Ja. Vad är det för liv de har levt? Det är familjeliv. Alla människor i sanna gyllene butlar faktiskt. Ja, lite grann faktiskt. Ja, det ja. jag. Och som sagt, här går miljarder till kriminella och det handlar om sjukvårdsminister Ako Ankarberg när regeringen ja, höll ett, en presskonferens om välfärdsbrott. Många miljarder försvinner ur systemet. Mm... Vad konstigt i ett kriminellt system. Ja, det är ju jättekonstigt. Men eftersom vi har hamnat i det här läget överhuvudtaget så verkar det ju vara någon form av brister i själva förvaltningen. Det kan man lugnt säga. Ja. Att Det är brister i förvaltningen det är brister i förvaltningen så är det brister i människor. Och då, vad är det som brister? men Det är ju deras moral. då. Ja, det verkar som att vi behöver förvaltningsassistans igen alltså. För att få styrning på det här och speciellt om det här Frågan är vi. etablerat. Och då är i alla fall, ja, men då är i alla fall Peter Wallenberg inblandad med sina stiftelser och sådana här grejer. och, och... Så. Ja. Och, och han av någon, har något bolag också som sånt där vällevnadsbolag välfärdsbusinessbolag jag Minst ett. Ja, det tror jag också. Mm. Ja, så är det. Så. Och efter våldkaoset i Venezuela, Sverige ökar mediestödet då. Och, och, och det verkar ju jättefint då att eh, ge pengar till de oberoende och fria medierna då. Och, mm. och det här sker alltså i ljuset av när Malcolm Brown har erkänt att eh, det är inte så mycket bevänt med det här med, med Smartmatic och Dominion. Men det har inte svenska ja. medier å andra sidan om det riktigt än. Inte riktigt än, de är inte med på den bollen riktigt än. Jag de tycker det är bättre liksom med ökat mediestöd i hela Sverige. Ja. Det blir nog bra det också. Ja. Faktiskt, det är konstigt alltså. Och ja, är det inte lite väl pinsamt förutsägbart nu Obamas samma stöd till Kamala Harris? Ja, Stevie Wonder hördes i högtalarna. Jublet var öronbedövande. En av Demokraternas största, kanske den största. Stjärnorna skrev, skred, måste hon väl nästan gjort, klev in på scenen. Ja, oj, oj, oj. det är något underbart, något magiskt i luften. Det känns här och, och det sprider sig över landet, säger Michelle Obama. Det är en bekant känsla som varit begravd allt för länge. Ja, det är hoppet. Uttalat är en uppenbar blinkning till hennes make Barack Obamas första presidentvalskampanj 2008 där. Bilden på den då blivande presidenten med ordet Hope blev ikonisk. Och det är det kommer man ju ihåg, alltså det där var ju märkligt, jag var inte ens intresserad om man tittade. Men det var ju det, det, var allt som var där. En bild på han, stod det Faith och så stod det Hope. Mm. Och, någon och jag kunde inte låta bli att tänka på den Madonna-låten med Eh, ja, jesus där. Som gråter blod. Och, jag, jag, var, jag kunde inte låta bli. Det det här kommer aldrig att sluta väl. Tänkte jag. Det är fan i mig heller det kommer att göra. Det verkar väl bli så ungefär. USAs tidigare fa, fa, första dam har aldrig varit särskilt förtjust i att kampanja. Hon har inte sett särskilt frekvent i den här kampanjen heller, men natten mot onsdag var hon taggad. Energin från henne och, och åskådarna gick inte att ta miste på. Michelle Obama har en viss motvilja till att delta i något politiskt så när hon väljer sitt tillfälle att tala så får det ett enormt genomslag. Hon har varit unikt öppen om sin misströstan under Trump-åren. Det skriver ens analytiker Kevin Liptak i en direktrapport. Michelle Obama berättar också att hon länge varit osäker på om hon vill hålla tal på konventet i Chicago, men bestämde sig för att göra det till minne av sin mamma Marianne Robinson från just Chicago som avled tidigare i år. Hon jämför sen Kamala Harris med sin mor. Hon är en av de mest kompetenta personerna jag någonsin kan som någonsin kandiderat till posten eller till president. Då. Hon är en av de mest värdiga. En hyllning till hennes mor, till min mor och till era mödrar. I en tydlig markering mot Donald Trump tog hon också upp hans uttalande om att invandrare tar svartas jobb. I åratal har, åratal har Donald Trump gjort allt vad han har kunnat för att få människor att frukta oss. Vem ska berätta för honom att det är jobb han eftersträvar kan vara ett av de där svarta jobben? Barack Obama klev upp på scenen, strack efter sin hustru och konstaterade krasst. Jag är den enda personen som är dum nog att försöka hålla ett tal efter Michelle Obama. Mm. Ja, Joe Biden hade varit frånvarande i, i, i talen under natten men Barack Obama såg till att hylla sin gamle vicepresident som han beskriver som en bror. Ja, och sen passar han på att ge sig på Donald Trump. Han hånar hans konstiga besatthet och, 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 av storlekar samtidigt som han gjorde en menande gest med händerna och fortsatte. Här har vi en 78 år miljardär som inte slutar gnälla om sina problem sedan han åkte ner för en gyllene rulltrappa för nio år sedan. Mm. Ja, jag vet mm. inte vad jag ska säga. När Obama även tog upp det faktum att Trump såg till att stoppa migrationsreformen med tuffare asylregler och ta bort de, den fria aborträtten reagerade publiken med burop. Då återkom han till en gammal klassiker. Bua inte, rösta. Därefter var det dags för kvällens riktiga uppdrag. Han prisar Kamala Harris och var hon åstadkommit som vicepresident som statsåklagare i Kalifornien. Ja, jag vet inte. Kalifornien, ja. Vi behöver inte fyra år med, med, med stormar och kaos. Vi har sett filmen tidigare och vet att uppföljaren är ännu värre, säger han. Vi är redo för ett nytt kapitel, vi är redo för en bättre historia. USA är redo för en president, Kamala Harris, och Kamala Harris är redo för jobbet. Ja. Okej, okay. ja. Ja, så får han ju tycka om han vill. Ja, men precis. Mm. Mm. Ja, ja. Och, och som ett led i att bekämpa gängkriminaliteten i Norge, att, Sverige, eller att svensk och norsk polis ska kunna patrullera tillsammans. Ja. Det Undrar hur så... länge en norsk polis vill patrullera med svenska polis? Ja, det kan man ju fråga sig. Och, och sen är ju strömmen i farten de ska närma sig Danmark. Det verkar ju... Alltså jag, jag skulle inte förvåna mig om det blir mm. alltså ett samnordiskt engagemang eller arrangemang i det här med ja, ja. gendarmerihistorien alltså. Mm. Det kan nog bli så. Det och den här det... gängkriminaliteten är väl porten dit, antar jag? Ja. Mm. Det känns lite så va? Ja, ja det ser så ut efter en tid. Uppenbarligen så verkar det inte svenska för, för myndigheter klara av det här. Ja. Så då kan de väl behöva lite ja, då, konstigt alltså. mm. ja Norges justitieminister Emilie Engermel Mel. Ja, hon befinner sig i Köpenhamn för att delta i ett möte med Sveriges justitieminister Gunnar Strömmer och danska Peter Hummelgård alltså. Och norsk polis har beslutat att sätta in personer från rikskriminalpolisens kripos eh, I det nationella operativa avseendet NOA då, då i Sverige. Mm. Ja det verkar nog, det är mycket som verkar behöva förändras i det här. Ja. Konstigt att man inte kom på det tidigare. Det gjorde man nog men ja nu vet det tar tid och andra saker och ting. Ja. Buller upp. Det är för att förändring ska kunna ja. ske. <laughs> ja. Men nej, ja visst. Det är ju knepigt att det ja, att det har fått gå så här långt. Vad fan beror det på? Ja, vad kan det möjligen bero på? Mm. Vad kan det bero på att vi hamnar här? Ja. Det är väl i vanliga fall så jag sagt det därför att systemet är korrupt och alla är mm. kriminella. Lyck, liksom. Men nu är väl svaret på det för att det här ska åtgärdas. Mm. så är det. Mm. Mm. Ja och frågan är ju vad familjen Obama ska säga om Wikileaks och Juliana Assange. Och... Det lär vi få reda på för de slipper inte undan. De kommer att få svara för det här. <trycklı> ja. mm. Jaha och efter larmen i Ånge så kräver då Sverigedemokraterna kommunchefens avgång. Och... Hela ledningen på Sverigedemokraterna avgick ju i Sölvesborg om det var igår. Eller om det i ja, måndags. Ja, måndags ja. var det. Jag hade ju uppe det på måndags. Det verkar mer som att ja, de inte har adresserat riktigt rätt frågor. Det har blivit fel överallt egentligen hela tiden. Det är inte rätt någonstans. Och det verkar, Nej. Ja. Nej, och vi har ju varit och tittat på dem i Ånge till och med. Jodå, det kommer ja. jag ihåg. Det var en mycket deprimerande tillställning <laughs> vill jag minnas. Jag tyckte hemresan var roligast. Ja, jag var, fan jag var så, arg hela tiden. Ja, jävla. Ja. Det var det ovärdigaste motstånd jag någonsin har sett. Alltså. Ja, mm. Ingmar Stenmark. Eh lägger ner sin veterankarriär med stavhoppandet där och han, har, han är färdig med djävulen. Ja färdig men läser med artikeln sen så står det att han är färdig med tävlingsdjävulen. Ja. Mm. Inte speldjävulen utan tävlingsdjävulen. Ja. Men det är klart tävlar man så kan man ju spela. Mm. Ja. Jag vet inte. Ja. Och kanske kan Jag Hoppas vi... det går bra för Stenmark i alla fall. Jag har allt uppfattat Han som en bra faktiskt. Jag också. Inte. Hoppas han är det. Ja, jag hoppas att Och sen, men, men han är inte heller fullkomlig. Han har säkert gjort en eller annan sak som inte han. Vi sa fine alltså. vad fan har inte det? det? Mm. Men ja. Ja. Ja, jag hoppas det är, är bra. Ja. Det... Ka Kashikivi är han i alla fall starkt för pengar och i synnerhet när de går till honom. Och sen till Expressen. Då frågan är väl då, är det liksom en bra inställning då när man, man uh, ska vara militär? Den är inte så bra, den är bäst. Det är den bästa inställning man kan ha. Det är ja. klart, Alltid, det spelar egentligen ingen roll vad du håller på med. Och du går efter pengarna så blir det bra. Ja, men så... Mm, ja, absolut. Ja, för det, går enkelt, ja, men det är så ju göra enkelt. Alla vet ju att om du har mycket pengar så blir du lycklig också. Ja. Mm. Åh, nej, jag vet inte vad ska man säga. Det verkar som att ryska... Det är optik så det räcker. Ja. Om fan. Den ryska tunnelbanan verkar något fräschare än västvärldens. Något. Ja, men det kan ju vara... Något litet. Jag Konstell. tror det är OJ. Ja, jag tror också det. <laughs> ja. Faktiskt oh, alltså. Och det verkar som att i Sydafrika har Gripenplanen kom, hamnat i dåligt skick. Alltså de kan inte flyga. <laughs> det är ju ganska värdelöst egenskap för faktiskt. Att de inte kan flyga. Ja. Det, det är ju lite kast Ja, det är verkar... ja, det. Har varit lite problem med underhållet då förmodar jag? Ja. Kan man tänka sig. Var, var det Göran som var med när jag sålde? Ja, han och doktor, doktor Alban var där. Ja, just det, ja. Så ja. Är det. det är ju fan evigheters evigheter sen. Mm. Succékonsert. Fyllde mm. en, ja, världens största fotbollsstadion med åtta. Fotbollsstadion. <laughs> <laughs> ja, det är det var något i hästväg ja, också. Ja. Det kommer jag ihåg när det blir sig. Mm. Men, men det gick jag inte att missa, för det var ett jävla ståhej i medierna. Ja. Mm. Mm. Och nu står de på marken som sagt att och fungerar sådär. Ja, ja. ja mm. det, går. det går som det går. Ja. Och... Är det garanti på dem tror du? Ja, ja, kanske inte såg jag vet inte. Mm. <laughs> en eh, bild på Tre Kronor. Mm. Systerfartyg till Göta Lejon. Inblandad i statskuppen In i, i Sydamerika. <laughs> Mm. Ja. Konstigt. Det här, ja, hon det fick ju nya en... kanoner och sen riktiga... hon alltså. ja, Det här är ju riktiga kalla krigsleksaker alltså. De största som Sverige har haft dessutom. Mm. Ja Det där är... Och vi vet ju som sagt vem som räddades mer av det kalla krigets uppkomst än ja. sin egen väl ja. affärsmoral. Ja, Och de var nog fan lite inblandade i den här båten också, det tror jag. Inte de personer men deras företag var nog fan lite inblandade. Ja, Ja de där varven var väl lite sådär kanske? Det var de nog ja. Mm. Jaha, lägsta antalet födda i Sverige på 21 år. Det här mm. demogra... Det är ju verkligen... högsta antalet döda också på länge. Ja. Vilket då det? ger en ökad befolkning med 1600 personer, vilket är mm. det minsta. På. På länge. Ja, det blir ju knöligt det här med, med den ackumulerade inflationen. Det blir, blir knöligt överhuvudtaget mm. för ett land, eller en nation eller vad man nu ska kalla det, de här skapelserna. Mm. Om befolkningen inte det sig verklighet. Ja. Så är det mm. Ja. Men det är bara bra, vi har fått lära oss i hela vårt liv att vi är överbefolkade. Så. Ja. SD-styrelsen i Sölvesborg slutar i alla fall. Och det... ja, alla medlemmar i Sverigedemokraterna, SD-styrelsen i Sölvesborg, lämnar sina uppdrag och meddelar partiet på måndagen. Det stämmer att de har avgått strikt. och går nu in i, eh, som styrelse i Sölvesborg för Sverigedemokraterna. Det säger Fredrik Tomasson, ordförande för SD i Blekinge, till Sydöstra. Mm. Beskedet skakar om partiet som är det största i kommunen. men Välkomnas av SDs gruppledare Louise Eriksson. Enligt henne är det bra eftersom styrelsen haft ansvaret för EU-valet och partiet inte fick lika många röster som förväntat. Skriver Bleka Lövet då, Blekinge Läns Tidning. Ja, enligt henne, det är ju hennes version då att det är det här mm. EU-valet mm. gör så. Det är väl inte de andras version tydligen utan det, det glömkas det väl mer om att det är hennes ledarstil som inte uppskattas. Mm. Hur det är det vet jag inte jag, men det sägs ju då att hon har ett väldigt stöd ifrån Jimpan, är klart. Mm. Och har hon det så, är han blir stark i Sverigedemokraterna, det är nog inte lätt att putta omkull henne. Nej. Mm. Men det är ju som upplagt för det är en liten inbördes... <laughs> det är som upplagt för lite kalabalik och schism i ja, offentlighetens ljus. Mm. Och, och på temat släkten är värst då så visar det sig då att Joe Bidens syster är gift med någon som heter Steven Owens som är ägare, delägare i alla fall till ja, Dominion Voting Systems. Ja, nu, nu vet ju inte jag om det stämmer men ju inte det ser ut att hona Alltså, Absolut nej, nej, nej. inte, det är sådana tider nu. Och Vad finns det att säga i så fall? Ja... Uh -huh. Ja, det, fanns, det fanns ju en factcheck där alltså någonstans. Och jag vet inte, men factcheck mm -hmm. brukar ju inte kanske alltid, jag vet inte om man ska... Inte alltid, men ibland, Franska, även om har det är jävligt ja, svårt ja, nu. Framöver, ja, visst, ja. Ja. Mm. Ibland så kommer de också till nytta ja. faktiskt. Ja, men det är ju till exempel som det där du kommer ihåg när, när, när Trump var president och så blev han anklagad för Ja det var ju någonting med nazister som var ute på när Han sa att mm. det var fine people på bägge sidor och så. Mm. Och det försöker de ju få det då till. Han sa att eh, nazister är, är fine people och det har vi faktiskt sett till och med fackcheckarna nu. Jag bara säga att nej, det var inte riktigt vad han sa faktiskt. Nej. Så ja. ja, och sen kommer en Q-post där. Två minuter och 14 sekunder skulle man kunna säga, men ja. I alla fall två. 214 då. Mm. Vad är eh, Facebook? Eh, är det ett eh, spionverktyg? Vem skapar det? Vem är egentliga upphovsmannen till det här? och uh, Ingenting är vad det ser ut som. Ingenting längre som full. Vi har delat en länk till Wikipedia och Peter Thiel där. Uh -huh. mm. Mm. Han är lite inblandad i de här sakerna. Då. Ja kan man säga. Det kan, det man, kan säga. man säga. Faktiskt. Inte bara arrangera sådana här Doping-OS. Inte bara mm. Han är både här och där. Och han kommer väl att bli mer känd och lider för den breda allmänheten. Ja. Mm. Och som sagt det är här nu Sand som är platsen där i den delen. Mm. Mm. Faktiskt. Ja. Och som sagt, Vladimir Putin flänger runt som, jag vet inte vad, ett torrt skinn. Ja, det var han. Azerbaijan, då, de ansöker ju också till Brics nu, ihop med, jag tror det är 47 andra länder. Ja. Mm. Men det betyder säkert ingenting, men är det är därför det är så tyst i svensk media. Ja. Och Elon Musk han blir upprörd över de här filmerna om eh, Teslan och, och med flakmonteringen och sådana här grejer. Mm, och amerikanerna liksom, ja konstigt alltså. Ja det är klart, att det kommer, först kommer uppgifter och att det få en sån med på. Och sen eh, dagen efter så sitter eh, Musk och pratar på Westpoint. Ja. Ah. Ja, inte jag. Det är ju konstigt. Nej, inte jag heller alltså. Men, mm. men samtidigt, samtidigt så är vad då, militären, ja, militären kanske vet liksom, den verkliga uppgiften och vad det här egentligen är för någonting. Det kan ju vara så. också. Kanske det, kanske. Men sen är det ju... Även om han... Vadå? Var US West Pondcodling man work in upplygande USA. Var USA inblandade i kriget mot ett krig mot eller var Det är ett proxykrig alltså. Det är inte det så jag läner. Ja, okej, det är jag vet inte. Uh. Alltså? Oh, oh, okay, ja. Oh. Mm. <laughs> Märkligt. Ja. Ja, vi får väl se. Till det är det faktiskt. Vi får ju <laughs> Ja, och Sergej Lavrov han, han tycker att det här med eh, ja, Nord Stream är konstigt. Alltså. Vilka frågor bör de svara på? Tyskland måste svara på alla frågor. De måste sluta kategoriskt vägra att uppge, falsk, uppge fakta som de inte kunde låta bli att avslöja. Eh, när eh, åtminstone en del av dem, den information vi behöver inte ges via officiella kanaler utan dyker upp i pressmaterial. Och, Samtidigt är tre tyska och amerikanska och en amerikansk. Tyder det på att allt är iscensatt? Operationen skapades för att på något sätt avleda den allmänna opinionen i Tyskland och världen från den verkliga gärningsmännen, exekutörerna och köparna av terrorrådet. Vi kommer att insistera på en öppen internationell utredning. Det är skamligt av Tyskland att tyst acceptera dess långsiktiga grund för energi och ekonomiskt välstånd. Och det har tagits från det från landet. Alltså, under många decennier var detta nyckeln till dess utveckling i form av stabila leveranser av rysk gas till rimliga priser. Berlin svalde allt tyst utan kommentarer. Nu ser vi försök att skylla allt på några officerare som drack med affärsmän och antingen anställde någon eller bestämde sig för att lära sig dyka själva. Eh, det är inte seriöst. Även om en, en av personerna som nämns i tysk press, de talar om ukrainare, var inblandade på något sätt så är det tydligt att de inte kunde göra det ensamma. För att genomföra en sån terrorattack kommer, eller kom kommandot uppifrån och för, från väst och, och ja, the very top i Washington. Kan Ukraina efter attacken mot Kurskregionen och rapporterna om att en provokation förbereds med användning av smutsiga bomber och betraktas som en terroriststat och söka denna status i internationella organisationer. I, ja, i den internationella organisationen krävs beslutsmekanismen eh, ja, av deras medlemmars samtycke. Väst har vetorätt i FNs säkerhetsråd. De kommer aldrig att tillåta att ett beslut som strider mot eh, hans marionetters intressen i Kiev främjas där. Det, det är helt klart för oss att detta är en nazistisk terroristregim. Ursprungligen skapad som ett resultat av en kupp organiserad med direkt stöd av USA. Det som kom till makten i februari 14 förklarade omedelbart krig mot sina egna medborgare och hotade att förbjuda det ryska språket, vilket det så småningom gjorde. Och exilryssar från Krim. Efterföljande uttalanden från ja, P-regimen Poroshenko och V. Zelensky. Deras officiella representanter är ren russofobi och hat mot allt ryskt. Det råder ingen tvekan om att regimen är kriminell. Ja. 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 Jag har inte mycket att lägga till. Nej, inte jag heller. Och George Clooney är vad alla vet. Den liksom. jävla juken. Ja. Är. Den har jag aldrig gillat. Nej, det är ett riktigt äckel faktiskt. Jag kollar upp hans damar här, vet du. Är inte hon, Pen Penelope Cruz, där? Eller är det inte det? Är det någon annan? Nej, Amal ramsey klonet. heter hon. Jaha, säger jag. Jaha, ingen aning hon är en Londonbaserad brittisk-libanesisk advokat, aktivist och författare. Jaha. Människorättsaktivist. Och hon är specialiserad på internationell rätt, brottmål, mänskliga rättigheter och utlämning. Jaha. Hennes klientel inkluderar Julian Assange, grundaren av Wikileaks och hans kamp jaha. mot utlämning. Mm. Hon har också representerat den tidigare statsministern i Ukraina, Julia. <laughs> ja, gamle Julia. Uh, Julia. Ja, de, gifte, de gifte sig 2014, klonade hon. Mm. Fick tvillingar 2017. Nu ska vi se. I september 2021 utsåg internationella brott målsdomstolen ICC, Amal Clooney, till särskild rådgivare för den sudanesiska konflikten i Darfur. Jaha. Ja, det är möjligt. Alltså. Ja, det är möjligt att... <laughs> det är inte Clooney som är så intressant faktiskt. Han har bara en jävla stiftelse. Uh -huh. Det verkar mena uh -huh. mm. uh -huh. Ja. Ja, hur som att Ryssland förbjuder hans stiftelse. Mm. Ja, ja, ja det, kan säger, ju, det kan ju vara både det ena och det andra. Men det, mm. det kan det. Mm. Det kan det. För det är ett långt spel alltså. Mm. Det, det går inte mm. att komma fram Och som sagt, konservativa från väst tillåts söka asyl i Ryssland. I Omnit, liksom. Det här är ingenting som man ska missa i Sverige alltså? Nej. Nej. Det är väl inte det. Det som ja. kommer i om det, det, är menat för svenskarna. Ja. Ja. Jag hoppas verkligen jag slipper, inte så jag och inget emot Ryssland, absolut inte, definitivt. Jag är säkert, men jag hoppas jag slipper, att jag mm. inte behöver åka dit. På ja. det sättet. Mm. Jag har allt tänkt stanna i det här landet. Ja, då, det är så. Så länge det går. Ja. Jag se. Precis. Och eh... Ja, med det kan man väl säga att vi är ungefär eh, runt. Vi har Sådär. sprungit runt här. Jaha. Ja. Och, och mm. mamma får nog säga att eh, det här som händer nu de här få dagarna som är kvar på det här konventet de är inte betydelselösa och som sagt mm. Överraskningsmomentet in ska införas i de militära doktrinerna. Det innebär alltså att militären ska göra något överraskande. Den amerikanska militären alltså. Mm. Vad kan det vara för någonting då Tror? Kanske kliva in på Vem är, vem är, det, som är det som ska, ska överraska? Är det någon, någon ett blixtanfall då? med reguljära enheter eller är det något annat? Det skulle kunna vara befolkningen som ska bli det skulle bli överraskad. Ja. Om det bara fanns tillräckligt ja, laga stöd för att göra någonting. Och det gör ju det nu alltså. De här cyberattackerna i sig är mm. anledning. Det här De öppnade en dörr helt klart. Ja, Det verkar ju vara ja. jättegivet att det är så nu. Mm. Mm. Faktiskt alltså. Samtidigt då så är det ju Iran då som, som har attackerat Trumps. Ja, precis. Men jag ser här på Russia Today då att uh -huh. eh, iranierna Iranier säger nu att eh, svaret till Israel då för, för mordet på Hamasledaren det kan ta tid. Säger. Mm. Mm. May only come after a long wait, säger Ja. Jag vet inte, det verkar som det hålls tillbaka mm. lite grann där. För att oh, det, ska det, verkar, nu, det verkar ju ha ja, börjat blåsa lite i, i Taiwan också. Okej, okay, då har sätta sett den idag men jo, det är om jag, det, har, om det har övningsskjutits lite där. Eller? Det är det, ja. Mm. ja, ja, men det ligger och bubblar hela tiden. Mm. Det är ju Ukraina och så har du Mellanöstern och sen har du då Taiwan och, och... Mm. Och Kina och där inkluderar Nordkorea också. Mm. Sen har vi ju naturligtvis Indien, Pakistan där. Ja. Sydamerika, Mellanamerika, men det är inte krig på det sättet. Nej. nej. Som militära. Men det är mycket på gång. Ja, det är det. Det är bara på Antarktis, det är lugnt och stilla. <laughs> vi läser inte så mycket om det eller Ja, kära vänner, det är en fantastisk tid. Det får man säga. Det är en omvälvningens tid. Det är en förnyelsens tid. Och då ska man också veta när det är förnyelse så, det är, mm -mm. så är det också död. Någonting måste bort. Någonting måste bort för att något nytt ska få plats. Mm. Utrymmet är begränsat. Så är det. Mm. Ja, så är det. Och det är piglördag. Vi får hoppas att ni får en fantastiskt trevlig helg. Och vi återkommer på fredag som sig bör bara. På mm -hmm. enklaste vis. Helt klart. Ja, tack för att ni finns. Tack för att ni finns och så en trevlig piglördagskväll till er alla. Absolut. Jing.